Tja, och vansinnigt välkomna tillbaka till Gretchens garderob. Jajamän, vi är tillbaka här i garderob, eller vi är tillbaka. Jag är tillbaka här och ja, mitt team kanske då som står bakom kameran. Men det är ingen som bryr sig om dem, så skit i dem. Idag har jag valt en outfit som är, ja, den är dedikerad till dagens visa kan man säga. Så att jag har tänkt liksom i två olika banor, minst två olika banor, kanske tre, man kan inte veta. Men i alla fall, så dagens visa låter ungefär så här. Dagens visa är, och självklart, Lille Katt, och den låter ungefär, ja, du vet, ja, det handlar om en liten katt. Och vi börjar sjunga den. Lille katt, lille katt, lille söt katt. Vet du att det är kallt om natten. Lille katt, lille katt, lille söt katt. Vet du att det är mörkt om natten. Om man släcker lampan, slänger man lampan blir den också mörkt. Men då är det farligt att gå upp, för kliver man på glaset kan man skada sig. Gör inte det. Alltså dagens visa var Lille Katt, och det var väldigt härligt att få komma hit och sjunga den. Och tack så hemskt mycket för att ni ville titta på mig i min garderob. Ja, glöm inte prenumerera, glöm inte likea, glöm inte sharea. Sharing is caring, liking is hiking. Alltså, yeah, good for you. A hike is always a hike. Och ja, vad jag menar med det kommer komma till mig vilken vecka som helst kan man tänka. Så är det i alla fall. Tack så hemskt mycket för att ni tittar in här i min garderob, min closet. Så får ni ta hand om mig till nästa gång, så ses vi då. Puss och kram ifrån Gretchen. Det är jag som är Gretchen. Thank you very much. From Gretchen. Parle français.